God morgon mina vänner. Idag är det en ny dag, det är nya möjligheter. Och vi behöver en bil. Det ska vi hyra idag. Gärna en bil man kan sitta utomhus på liksom. Kan sitta på ett flak, det har vi gjort lite tidigare nu. Jävla vibe. Det var snack om moppar, men det blir någon bil. Så vi ska försöka ta oss härifrån. Alltså vi bor så högt uppe på ett berg så helt sinnessjukt. Har vi sett det kanske förra videon. Det är den brantaste backen någonsin. Jag åkte upp från en bil. Nu har vi en Uber som kommer hämta oss här alldeles strax. Vi har ju spenderat dagen eller förmiddag här lite och kollat på bilar. Och först letade vi efter någonting, någon cabad grej. Det var rätt svårt att hitta. Men sen vill vi gå med någonting med lite auktoritet. Lite storkul liksom. Liksom, rejäla grejer. Så nu ska vi hitta min polare här, Samui Assistance. Jag gillar att man har en bild på en Lambo där. Ja. Tror ni finns en Lambo på den här? Praktiskt. Ja. Clickbait. Vad fan, vem är det vi ska surra med här då? Ska vi gå in här? Okej, nu har vi fixat bilen här. Nu ska vi gå och ha kameran. Joppe, vill du köra? Du gör det. Du kommer på Buffis. Bra som fan. Bara på någon skit när jag chockar. Okej. Okay. Nej, vänta, vi måste ju där Bluetooth. Är det igång eller? Det ser faktiskt ut som att du skulle kunna ha en sån här bil. Är det så? Lite. Passar det mig eller? Jag tycker det. Vart ska vi? Såg du det här? Jag skulle ändra. Någon, vart ska vi? Jag skulle ändra. Jag har ingen aning. Kolla här. Ser du här? Ja. Jag skulle ändra backspegeln. Ja. På den bara. Och kring-knapp. Nej, det får bli skit i det. Kör vi. Snyggt Joppe! Fan vad nice! Du är gjort för det här. Nu ska man bara liksom, få igång hjärnan på vänstertrafiken. Den är ju liksom... måste ju hard resetta. Ja, men du är redan igång med det här va? Då kan du klicka in... Om du går in på den där menyn, Bamme va? Och sen Bluetooth. Ska jag göra det? Ja. Nu? Ja, kom igen. Men visar du kan jag två grejer samtidigt. Du ska rakt fram bara ändå. Nej, oj, där är jag på att köra in i en moppe. Nej, men det där kan inte jag göra. Jag måste ju fokusera här. Det kommer ju moppar och grejer. Ja, okej, vi tar det snart. Hoppas på att inte få möte. Ser inte så mycket. Nu kommer ju domedagsbacken. Du har ju en ganska bra bild. Där, ser du? Nej, jag tror inte man förstår på kameran. Nej, det är liksom, det är nästan 90 grader. Ja. Och den här har någon grej här som ska vara någon fyrhjuls... driftsmode, men vi får inte riktigt in med växeln, så vi ska testa här. Och det luktar också lite bränt, tycker jag, när vi drar ner rutan. Men vi kör, och jag tror att boysen litar enligt mig. Fan! Okej, ja, nu kör vi. Oh my god! Åh nej, det hände! Åh nej. Fy fan, nej, jag inte skulle. Ja, det är lugnt här. Ja, nu är det bara kör raka ju. Bra som fan, Joppe! Nu tar du sats och hoppas på att vi inte får någon mat här. Nu kör vi. Åh ja, vi krigar! Turbo! Charge! Ja, bra. Charge, kör sönder den! Bra där, klättra! Klättra! Bra, stark! Bettan! Hon flyger ju! Ja, vilken bil hörni! Där ja! Jag föddes till dig. Körde en jävla Raptor. 800 hästar. Det var kul om bromsarna släppte nu. Ja. Känns ju som att allt annat i den här bilen har släppt redan så att det är bara bromsarna kvar. Jag ska bara ändra mina speglar lite. Ja, nu sitter vi här bak då. Och Joppe kör ju bilen här nu då. Fan, går den här luckan av? Då är vi GG. Och den här luckan satt inte jättestabil när vi öppnade om man ska vara ärlig. Så nu ser jag till att hålla i mig här rejält. Det är allt igen där nu. Kom igen nu Joppe, nu tar vi det jävligt lugnt här. Bra Joppe! Bra! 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 Är min gubbe det? Bra! Då är vi framme. Hallå, hallå! Här parkerar man då bara. Här. Och här ska vi käka lunch typ. Aj! Fan, det gick ju bra som helst det.
Ja, hur var det att sitta där bak då? Nej, det var nice. Det var nice. Ja, trevligt. Då är jag nog på vägen tillbaks. Ja, nu är vi... Ja, nej, men det var det funkar bra. Alltså, de har ju liksom instinkterna för att köra på såna här vägar. De håller på och hanterar trafik och John tutar lite, brum brum. Det är fan, det rullar på bra. Bettan här. Hon löser fan vad som helst alltså. Riktig goding. Det är four wheel drive, turbo, charger, inblås, dubbel, 800 hästar, hill climbing mode. Alltså du vet. Man skulle ju nästan kunna tro att, att du har kört och sån här några år. Ja verkligen. Jag kan säga här, allt blinkar där inne. Ja. Allt lossnar. Det är ju konstiga ljud. När man ligger i backen så gör det konstigt. Bzzz. Och när man lägger in en drive eller någonting, klonk, klonk. Ja, allt älskar. Sådär, ja. Men den älskar. Går ju som ett monster. Ja, exakt. Det är den tar ju alla backar. Ja, ja. Ja, är det käkar nu eller? Ja. Ja, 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 ja. Okej. Här är då... Så här roof bar, eller bar, roof lunchställe. Jävlar vad häftigt. Solpaneler, det gillar man ju att se. Ja. Schyssta mattor. Det här är... Jäklar vilken schysst view. Ja. Det här är då, kan då vara bland de bättre viewerna jag sitter och ska käka på. Här, alltså hade inte jag kört bil så hade jag kunnat sitta här i 12 timmar från med nu och bara dricka massa singa och chang. Ja. Nu har du glömt bort att vi är i Thailand. Vilket betyder att du kan göra det. Ja, det är promillegränsen 3 liksom. Ja, det är lite flytande beroende på var du har i ponkan liksom. Ja, exakt. Ja, bra, man satt skönt de här. Ja, den formades efter skinkan. Ja, det slår exakt. Sig ner rätt. Skinkan och ländryggen, ja exakt. Du måste placea det rätt. Nej. Vart det fel? Vart det fel? Jag hamnar jävligt skyss. Du vill ju ha mer sand i baken fram. Ja, precis. Så den där är lite mer drag i. Nu ja, kolla här. Ja, men vad fan om man bara kikar lite snabbt här då? Vad har de för kul grejer här? Jävlar, det ser djurigt ut. Vi löser den bra här, det här blir bra skit alltså. Måste du sitta sådär? Ja, men vad händer då killar? Vad som sker är att jag fick in lite fries och... Vad kallar du den mackan? Det är en klubbjävel. En klubbjävel? Ja, magsjukemackan. Magsjukemackan? Ja. Är den riktigt bra? Så borde jag må dåligt i kaggen ikväll. Så var det tummarna. Men jag kommer faktiskt vänta tills resterande av maten kommer in. Det är ett moget beslut. Ja, för trevlighetens skull. Ska jag sitta här och grisa och må bra till mig medan ni sitter där och dricker en avsagen Cola Zero liksom? Nej. Det är snällt. Ja. Det är snällt. Jag väntar. Orkar faktiskt inte vänta på gänget här nu. Så nu kör vi. Ja, men det är magsjuka. Det är dina jobb att vara. Yes. Jaha, okej. Okay. Ska vi se vad det här kalaset går för då? Hur starkt det är. Den blev lagom. Men det var tur att jag tog en till rätt, för det var inte jättemycket food liksom. Vad tycker du om den här konsistensen? Lite suss eller? Ja, den är... Ja, det är en del socker i det där kan man se på 3 mils avstånd. Gult och orange. Vi äter bara gul mat. Det är det enda vi äter. Jaha, det var jävligt trevligt. Jävligt skön view. Maten var bra, inte mer än så. Och nu så är det dags att åka. Vi har sett något vattenfall, som vi tänker, innan vi ska till en trevlig middag. Så boys, ja. Let's roll! Fel sida! Fel sida av bilen. Nu är vi på rätt sida. Nu är vi på rätt sida. Fan, det är sjukt. Hoppa in på fel först, eller vadå? Sjukt ovant. Det är båda hjärnhalvorna här som måste jobba tillsammans för att få ihop det här kalaset. Det är monkeys i vattenfallet alltså, också. Ser inte jag en apa när resan, då är jag missnöjd. Så innan... Nej, men okej, men nu är vi på väg till ett vattenfall här. I en djungel här. Jag har faktiskt ingen aning om det. Jag bara... Jag vet inte vart det är. Hallå, hallå! Can I find monkeys in here? Only crocodile. Crocodile? Yeah, crocodile. Okej! Skälet är att vi har åkt hit. 8 kilometer tog en halvtimme. Samen vill ta en Instagram-bild. Och John snackar precis som att hur många Instagram-gussar tror vi står här och tar liksom bilder till sina Instagrams. Och skriver så här. Optimalaste bilden, vattenfall, en apa på ryggen, dubbel upp. Första Instagram-bruden. Ja. Och vill du stå någonstans? Nej men typ där kanske.
där borta. Jag funderar på att ta med tofflorna här. Det här är coolt, det här är coolt. Fan, vi lär ju köra lite safari. Det här är det här du ska ha Instagram-bilden. Sant. Vad tyckte vi om vattenfallet då, boys? Alltså jag har aldrig varit på något nice, eller vid något nice vattenfall. Ja, men på väl en 7 av 10 kanske, jag har ingen aning. 2 av 10, 3 av 10 om myggen inte hade varit där. Det var för mycket flodhästar som skulle ta Instagram-bilder. Jag saknade mer Instagram-brudar liksom. Det var det jag saknade. Det var ju vanlossar. Ja, lite blåare vatten kanske. Lite större vattenfall. Ja, alltså, man vill ju att vatten, alltså stenarna vatten, det ska ju liksom vara vatten som faller. Nu var det ju mer vatten som rinner längs stenar. Exakt, man ska kunna gå bakom vattnet liksom. Ja, och sen vart jag lite mad på att det liksom, man kollar på Google, ah, okej, här är ett vattenfall. Öppet i 17, stänger snart. Men vadå, skruvar de av någon jävla kran då liksom? Och bara, det är slut för idag, hörni, ingen mer vattenfall. Den här är riggad, den finns inte. Nu är vi framme här. Nu har vi kört en jävla massa safari här för att komma till en... jag vet inte, Joppe, det är du som har hittat det här stället. Vad är det för något? Nej, men det är inget konstigare än att det är en restaurang på stranden. Ja, vinsolen. Vi har ju tagit oss lite annorlunda på ön här för att kunna få solnedgång. Vi har också träffat ett bröllop här. Som du ser, det är hjärtan. Jag tror fan att det är ett bröllop. Jag tror bara att det är en romantisk restaurang. Ja, det är därför vi är här. Vi gillar varandra. Ja, det är jättemysigt och gulligt. Tja killar, fan vad kul att hänga med er. Ja. Och bara sådär mysa liksom. Och bara ta en berkeluring och njuta av livet. Liksom. Snacka skit, gnabba lite, tjafsa med varandra. Du vet, snacka goda minnen. Samuel är på toa. Så att vi snackar lite här med staffen va. Ja. Samuel kutade iväg här på playan. Jag vet inte om han ska ner och doppa tossingarna eller vad han tänker göra. Så vi fick låta de snälla personalen här bestämma åt Samuel vad han skulle ha. Så att det vart en... Till Samuel fick en... Cosmopolitan bara? Nej. K-C-K-H-A fick han. Sang som triple sec blue curacura mango juice, lemon juice, lemon juice. Och syrup. Han är lite kinkig i Sampe sådär. Han är lite harig. Dunka in en Long Island Iced Tea dubbel till han här och bara God morgon Samuel, välkommen till världen. Så ja, vi får se vad han tycker om den här KCKH. Har ni beställt något eller? Ja. Är det surprise? Ja, du fick en liten mystery box. Mystery box? What's in the box with Joppe eller? Vi fattade inte riktigt heller vad hon beställde. Men det är någonting nice. Ja, så jag tror att det kommer ha en riktigt läskig färg. Ja. Gärna gult. Ja. Jag tror att det kan vara ännu farligare. Vi har bara käkat gula grejer. Och dricker gärna gult också. Jag behöver ett grönt. Ja, men blått hade fan varit trevligt. Ja. Just det fan, Cameron var inte med igår när Samuel var och shoppade kläder på Big C Extra. Ja. Eller var det Lotus S? Ja, det var Lotus S. Ja. Det är som att handla kläder på Coop-forum liksom. Det är nice som fan. I Balenciaga. Det här är riktigt schyssta grejer. Jag har ingen t-shirt kvar, så jag nödlösning liksom. Ja. Men jag drar tillbaka och köper en till sen. Vad fan är det här för färg? Giftig. Det var bra. Den här var fan. Du får tacka damerna i baren. Är det så? Ja. Thank you ladies. Vad är det du ska göra? Ja, alla ska ta bilder. Ja, det ska du med. Men hon vill säkert... Vi är lite kreativa. Ja. Det är liksom inte så här... Den där bilden kan vi ju få upp på Google. Då ska man posta den lika gärna. Varför ska de ta en egen bild? Den finns redan. Tusentals av dem. Vi ska ju ta en originell bild. Ja, men vi kör då. Fan, vi måste liksom överexponera den här lite så... Ja, här sitter vi. Som söker. Må jag prata oss. Vi ser här lite mysiga lampor och ta en drink. Vi ser det här. Känns inte lite overkligt där. Det är det va? Bam! Kolla på det. Det här är ju perfekt tillfälle att inspirera och lägga några quotes. När någon trycker ner dig och säger att du är ful, äcklig och jobbig. Då pekar du finger och säger fuck you. When I was a little kid,
Everyone used to hate me because of my little penis, but the thing is, they wasn't hating on me because of my penis, they was hating on me because I had a huge penis. Look at me now, I'm on a gunga right now, in Thailand, and living my best life. And so could you do, as well. Åh, vackert. Så här är det. Vi fastnar här. Något så jävla trevligt och mysigt ställe, så vi fastnar. Är det jordnötssås eller? Ja. Det ska det i alla fall är. Jävlar nice. Ja. Gajsatai. Jävlar. Det här var slakt och sladd och jobba, eller vad säger vi? Ja, vi brukar ju säga så. Det här är också slakt och sladd när vi gillar någonting. Jag ska fortsätta bygga på berget här nu. Det är det. Ska vi lägga en blomma där? Tryck upp den nu. Jag sa det precis här nu, innan vi är igång med kameran. Min Joppes podd gick live i går. Vi får också sitta och göra massa TikTok-klipps från podden. Jävligt kul att kolla på alla klipps. Jag måste bara säga tack som fan till alla som gör det. Ett klipp som bara kom upp för någon timme sedan. Nu har alltså 250k views. När vi pratar om daskning av kött. Och varför vi älskar att bara... Hur kändes den? Jo, men den här var ju tillagad. Och man får egentligen bara daska på kött när det är rått. Det ska vara raw. Raw. No beer, det är raw. Det är juicy och all liksom information finns där. Det är som en raw-format på en bild. All information finns där liksom. Men när det blir en JPEG så liksom tappar all information. Åh fy fan, nu dricker vi vatten, grabbar. Skål. Skål på dig, för fan. Vad fan! Alltså, det är inte ett skämt. Vi måste tanka bilen. Men vi har ju den där källmacken på stora vägen. Då har vi. Ska jag köra lite safari eller vad frågan då? Vill du ratta? Eller? Nej, sitta här. Vi kan sitta här på väg till... till macken? Ja. Men jag behöver... Alper kanske jag behöver som lite guide-vägledning. Lina. Du och jag hoppar upp här då. Eller? Ska du? Mamma, du och jag hoppar upp här. Nu är vi live! Fy fan vad vi är live! Nu är vi live på twitch.tv! I högtalare? Kan inte vi ha den här? Kan vi göra högtalaren? Hallå Joppe! Vi vill ha högtalaren! Jag kan rädda dig som i Dalarna! Och hur mycket tankar är vi? Ingen aning. Va? Full tank. 53 liter. 53 liter för 2000 watt. Det är liksom inga pengar alls. 600, ja typ 700, 675 kronor typ. Alltså det är liksom inga för vissa också. Ja, men. Mycket pengar för vissa. 666 kronor. Åh, läskigt. Ja, det är bra. Alltså, ja. Och vad hade det kostat Sverige? Typ, jag är dålig på matematik här nu. Ja, men alltså, om vi delar det här på... Det är 12 kronor liter. Ja, men det är bra. Ja, det är det, ja. Det är fire sale. Ja, det är mer än 50% ja. Det är typ som när lådan kostar $10 på Black Ops Zombies. Exakt. Så, ja, man bara... Kör. Ja. Du bör åka innan! Bye bye! Happy New Year! Nu blir det lite B-roll-montage, tänker jag. Lite sköna shots som man bara ligger så här softar, älskar livet liksom. Så vi kan väl klippa typ härifrån. Hej. Och det kommer... Nu händer någonting. Ändrar du till fyrhjulsdrift? Är det igång nu? Ja, det är bra. Fan, mobilen lät alltså. Helvete, ni hörde inte, men det lät som hela motorn skrapar ihop. Men Joppe ändrar det från tvåhjulsdrift till fyrhjulsdrift. Är det bra? Bra Joppe! Jävlar du! Du, underskattat som fan att sitta på flak här och bara vibe. Ja. Riktigt jävla nice. Känns som att jag var med i någon så här... Netflix-dokumentärfilm och bara...
hur det gick till liksom. Det jag känner, det är ju skitvibe om det är liksom såna här vägar vi åker nu på i slutet. Ja, inte så jättemycket trafik och sådär. Ja, exakt. Ja. Det är väl kanske lite mindre kul när man är på liksom 222an. Ja, ja men det är det absolut, absolut. Det är ju så fräscht bil så det är ju sån här remote control va? Exakt, oh. Det är så här, alltså det är... Det är 200, du kan stänga 200. Ja, vad säger du? Alltså om jag klickar på den här knappen. Ja. Då liksom skickar den en signal genom här. Ja. Så den känner av att den ska låsa sig. Och så låser den sig. Åh oh, fan, så du behöver inte trycka in den och vrida? Jag vill inte göra någon... Nej, alltså den här behöver jag inte använda. Ett knapptryck. Jag bara klickar så och den låser. Ja. Kolla. Låser upp. Ja, ja, ja. Låser. Allt genom luften. Ja, ja. Det är en schysst jävla kärra vi har fått. Alltså. Ja. Det är magiskt att det här funkar med inte Bluetooth eller bilen. Ja, blåtan var ju tråkigt att vi inte har. Ja, jag tror vi avrundar den här dagen här, eller? Alpsig, vad ska du göra imorgon bitti? Imorgon bitti ska jag spela lite golf faktiskt. Greg kommer här 6:10 och hämtar upp mig. Det ska bli jävligt spännande faktiskt. Spela en bana som jag inte kommer ihåg vad den heter just nu. Salisbury vill jag säga. Salisbury tror jag är något annat i Storbritannien. Den här kan heta något liknande. Men det kanske kommer en aptit från det om ni har tur. Ja, det jag vill ha en aptit. Ja. Ja. Får vi hoppas på det. Vi är nu på golfbanan här med min lilla caddy. Hello! Hello! Spelar en helt galet fin, trevlig liten bana här på Thailand. Sally Santibury. Santibury tror jag den heter. Riktigt trevlig. Jag ska sluta kolla på mig själv och börja kolla på in i kameran. Men ja, ni har fått lite B-roller här. Rullar på bra, ligger upp på green. Fantastisk morgon. Vakna 5:10 för att Oskar skickar en axel i mig. Eller armbåge heter det. Svårt att skicka en axel. Spelar med en australienare här. Riktigt kung kille. Ut med driven på första hålet. Så att det kan nog bli en fantastisk dag, så ska jag hålla upp och det. Stats på spelandet så går det lite så där faktiskt. Alltså det puttandet är sjukt skumma griner. De säger liksom, ja ah, nej det här kommer gå höger. Och så kollar man bara, fan det är verkligen det är vänster. Och så går det höger ändå. Min kompis här har jobbat här i 20 år. Och hon har ju stenkoll liksom. Det är liksom, det går emot ens kropp att lita på det. Men rätt har hon ju. Men vi ska nog kunna ordna till där. Nice. Hållet nu, bra fan. Brassa på med värmen. Helt ok utslag, förhoppningsvis. We found ball! Hey! God morgon, god morgon. Nu checkar vi ut från huset där. Nu, idag blir det till hus, ett nytt. Så det blir kul, men innan det, Alpsig, vad ska vi då? Vi tar det på bilen. Vi är på väg till en shooting range. Vi ska köra lite vapen liksom. Fan, vi ska skjuta. Hello sir, welcome to today's adventure. Paragon shooting range. Paragon shooting range. Då så ska vi skjuta lite gevär. Kanske en, jag vet inte fan, en shotgun eller en Glock. Gangsta style, you know what I'm saying. Det ska bli jävligt kul, min första gång. Boysen här, han sköt ju i USA. Har du skjutit något mer, Sampe? Nej. Nej, jag skjuter luftgevär på så här plastankor. Just det. Alpstig är en sån här jävel som går ut med boysen och skjuter lerduvor liksom och sådär, röker en cigarr. Nej, med stövlarna och går med geväret så här bakom axeln liksom. Och sen när man är klar för dagen lägger man upp alla djur på marken som man har skjutit. Ja, exakt. Bara today's hunt liksom. Ja, exakt. Så snackar man business där de är ute och skjuter. Bryt. Jag som farsan i gänget här, eller snarare morsan, ställer ju den ödesdigra frågan. Tar de kort? Jaha, jag vet inte. Jag har kontanter. Eller fan, jag har inte fan. Nej, alltså för det är det som grejen, du vet, man skjuter en gång och så bara, fan vad kul det här var. Då vill man ju bara, man vill ju kunna rulla en nota liksom som man sen kan blippa och stinga. Ja, okej. Okay. Ja, men vi kollar om de har
Jaha, vad? Hello! Hello! Card? Cash. Cash only? Only cash? Yeah. So, no? Oh shit. Ja, okej. Okay. Så här ligger till. Ska vi inventera? Nu måste jag hämta plånkan då. Jag har 2000. Plus några hundringar. Så typ så här 2,5 och jag. Jag är klänsad. Va? Jag är klänsad. Du har ingenting? Jag har några 20 lappar liksom. Vad sitter alten på? Alltså, max 2,5 kex. Det kommer en bit på det. Ja, då har vi typ 5 lag. Vågar du skjuta Magnum? Men hur många skott är det? Du vill köra... Ja, okej, okay, det är det. Vad vill vi skjuta för vapen? Alltså, machine gun. Vad menar de med det? Det är lite såhär kodbenämning. Ja, ja, det är kalla, ett vapen för machine gun. Snipern var ju billig. Ja, det är 22. Det är inte jättemycket firepower liksom. Vad ska vi köra då? Ja, också det här. 10 bullets, en person endast. Man kan inte hålla på så här. Jag skjuter 5 skott så byter. Ja, jäklar. Men då kör vi... Vill vi köra... Alltså, jag tycker vi typ borde köra en Glock bara för att... Eller? Ja, typ lite waste. Ja, lite waste. Magnum. Ja, Magnum är den dyraste av alla. Men det kommer vara ett jävla krut i den, kan jag säga. Om det är bra skit liksom. Vi behöver pengar, så nu jävlar har vi pengar. De tar ju bara cash only här. Så, då kör vi. Ja, dags för den dagliga salvan. Ja. Det är fan svettigt idag jämfört med igår. Det var lite dåligt väder igår faktiskt, tycker jag. Du kunde säga att det är svettigt idag jämfört med igår. Det har varit lika varmt alla dagar. Nej, idag är det varmare, Jon. Tänk nu, som han sa, han som vi hyrde villan av. Idag börjar båtarna åka, därför är det sol. Det var det han sa. Det är inte åkt några... The logic! Ja! Brain freeze! Man bara... insane! Boat tours start today, that's why sunny. Man bara, ja. Om man bara jämför säkerheten och allt, hur det går till, versus LA när vi var där och sköt, så är det en jävla skillnad redan nu, kan jag säga. Här är bara att kliva in i rummet. Ja. Och här... Men det viktiga är så här. Det är vapensäkerheten som personen själv presenterar. Det är hur man hanterar vapnet och gör allting rätt och 1-2 och såna här konstiga grejer. Mm. Jag fick ju lära mig när jag sköt luftgevär som 8-åring. Ja. Sjukt dampigt, massa soft air guns och grejer. Men sikta aldrig på någon, även om den är oladdad. Ja. Aldrig sikta på någon. Nej, det är liksom som att så här, jag vet inte, köra albanska örnen i... Mm. Jag kommer ihåg, jag var så jävla lack när polare kom hem och lekte med dem där och på vifta. Det är inga leksaker. Nej. Även om det är leksaker som ser ut som vapen, så är det fortfarande inga leksaker. Nej. Nu zonar vi ut. Nu ligger de där i drive-thru. Där. Vapen hög. Vapen hög i driven. Då blir det 28 kronor i nästa liter attack. Även om det har varit sjukt bra liksom, säkerhetsgrejer, så har vi en guide som inte kan prata engelska. Ja. Så att även om han drar värsta genomgången för oss, så kommer inte vi förstå. Nej. Och våra frågor kommer inte han förstå heller, så att det blir liksom free for all. Ja. Jag tror att vi löser det. Fan, jag har kört kod sedan jag var 10 liksom. Ja, jag med. Så, jag vet hur många timmar på CS också. 6000. 6000 timmar. Och trickshots har jag gjort. Intervention, ja. Throwing knife, claymore. No scope. Ja, det blir dunder. Och de som inte hänger med, alltså 6 timmar är fan mycket på CS. Så ja. Det är skönt att vara i någon som kan hantera det här. Ja, liksom. Nej, men du är säker med det. Ska veta. Ja, men det är liksom, när man är på så här farlig plats, så det är skönt att vara medveten om. Ja. Aha. Aha. Ja, det var det. Du siktade väl, alltså det var säkert. Du har koll på det där. Är den igång eller? Ska jag ha... Ge honom. Hej, Fibris. Bra, target acquisition. Ja, för fan, men det här... Bullseye. Ja, men det här har man gjort tidigare, det är det jag menar. I dataspel då. Ja, exakt. Ja. Okej, den här var typ nästan lite tråkig. Ja, det var ju små pellets liksom. Vi hoppar, kör du för fan. Ja, kör du. Ja. Jag tänker på säkerheten. Nej, du behöver verkligen inte ha det. Ja. Skönt, men missfire. Såg ni?
Det var kul att min small ju. Ja. Och sen så satt ju patronen kvar. Den var ju helt klämd liksom där inne. Aha. Så det var liksom en skön misfire inne i magget. Oh. Ja. Oh, fan. Men han har koll på vad han gör den här killen. Ja. Ja. Vi kör igen eller? Ja, ja, men kör du, kör du. Men då har jag bara 5 skott kvar sen, det är det. Vi har 20 på sniper också. Ja, okej. Okay. Ja, men kör. Bra, snyggt. Bra, bra, bra träffar där och så vidare. Jävligt king. Ja, det är lite osexigt när det luktar lite väl mycket liksom raket på nyår. Det är eller? Nice. Jo, men det känns lite fjuttigt. Du vill ha liksom så här, man har liksom en krigszon i... Alltså radioaktiv stank liksom. Där det bara svider i näsan för att det är så jävla mycket krut i. Can we pay for one more of those? So we shoot 5 shots, pew pew pew, and then switch, and then pew pew pew, with this one. Pew pew pew. You understand? Pew pew pew. Men nu tänker jag så här, nu är det ju tävling. Vi har 5 skott vardera med snipern. Och vi kommer köra liksom Samo 75 skott, eller jobb. Så rullar vi in den och så håller vi på så där. Så ser vi vem som är vinnaren. Liksom. Får vi se om trickshoten har gett någon belöning? Jo, men det har det. Garanterat. Så här, jag skulle ju kunna köra här och sen så no-scope och den skulle sätta typ mitt prick. Ja, ja. Ja, jo, i alla fall en hitmark. Och sen en trömmen. Ja. Den var... Nej! Du missade helt. Nej, alltså det var kanske 9. Samma hål. Han går in för alltid. Ja. En lång tid på sig, men han... Ja, verkligen. Ja. Okej. Okay. We can actually just do like this, you know? And then, yeah. Vad är jävla alltså. Ja. Det där är bra alltså. Ja, men det var lite... Ena armen var lite utanför här. Jag har lite ringligt på det. Ja, du kan ju bli polisen alltså. Nu ska jag visa vad intervention går för. Ja, exakt. Det är lite synd för det här den ska ju vara high power som det är bolt action. De ger ju alltid typ så här one shot, one kill om det är bolt. För att det tar längre tid att skjuta. Ja, det här är liksom men som att... Den här är ju weak och knuffar på motstånd. Ja, exakt. Upp här. Ja, bak. Och det är som thailändska. Bra, ser vast ut. Mm. Det är någon där som är ute och cyklar. Ja. Alltså på nian där, eller? Jag är ju... Du hade väl en på nian också? Jag är de här. Ja. De tre. Den och den. Ja, okej. Okay. Tror jag, eller om jag är A. Vi kan jämföra med bilden. Se. Vad är det man ska tänka på nu då? Andas. Skjut på utandning. Ja, ready? Yeah. Så ja. Den det går lite snett för vänster. Det här var innan ditt sista skott. Ja, det går lite för att den här jag siktade snett ner till höger. De typ 2-3 sista. Ja. Ja, det är bra. Det är ändå 3 som bryter ringen. Frågan är, jag tror Alpen vann. Nej, jag tror att det är lika med dem i alla fall. Jaha. Ja, vi får se. Sen, det blir spännande. Sen är det också viktigt här med snipen. Kolla med båda ögonen va? Inte mät, för du måste vara redo på om kommer fiende där. Du har nog max 2 i, för det här var innan ditt sista skott. Sista satt jag. Och den här bryter ringen. Alltså även om jag har 3 som bryter ringen så är Abstig mer accurate i ringen. Sånt. Så att blir en thai så... Det är så tråkigt. Här har vi Bamme liksom en sjukt trevlig person. Och så bara, men Bamme kör nu då. Och han bara, okej. Okay. Och så liksom ger han över kameran. Samtidigt som han ger över kameran så har man... Kolla nu han sitter med benen. Ja, det här. Kolla hur red han är. Det är en jägare. Okej. Ja. Hejdå. Thank you. Hur känns det bara? One more. One more. Oh. Okay, little bonus. One escape. Yes, no worries. Det här är inte bara stand-up, det här är stand-up comedy va? Ja, verkligen.
Catch on. Thank you. Hur känns det då, men det känns bra. Påminner om lumpen jag aldrig gjorde. Det känns jävligt bra. Nej då. Den där var lite tryck i. Det var lite omf, lite trysch. Adrenalinet kickade in på de där två. Han kom in på de två sista skotten. Ja, ah, exakt. Det var såhär, lilla jävel, nu fan så siktade jag upp lite. Ja, det var kul. Får jag köra den här eller? Ja. I'll do two shoot, shots, two. Jo, jag säger fire, okej. Så nu, jaha, okej. You have a bullet in your ear. Ska jag köra fan då? Ja. Nyårsafton. Okej. Vänta. Vad är det? Den flög rakt i luren. Vad är det? Jag står så här. Ja. Och så bara ser den flyger och bara tonk. Nej, träffar luren? Ja. Jävlar. Och efter det så känner jag, nu står jag i mitt i skottzonen här så alla bara flög. Ja, det var fan jävlar då. Ja, då har vi höjt testosteronnivån här. Ja, lite lätt. Ja, exakt. Det är så jävla manligt att skjuta bort den. Totalt har vi lagt på oss 8 cm på kukarna. Ja. Ja, något sånt där. Ja. Min bicep växte också någon centimeter. Ska inte ljuga så. Men det var ändå kul. Ja. Dock, vi sa ju det. Dålig security. Skitnice, för då går det fort. Ja, så det var ju dunder alltså så här. Han bara, Sampe i början bara show och han bara, nej, så click here, you shoot. Ja, exakt, det var verkligen den. Alltså det var max 5 sekunder gå igenom. Och den största skillnaden mellan det här och COD är ju att här är allting suddigt. Ja. Hela tiden är allting suddigt, man står så här och så bara... Dålig kvalitet. Och så gör man så här, ja det är dålig graphic. Ja. Och på COD så är det liksom, då är allting så jävla skarpt hela tiden. Och så kan man hålla här i tre så att det blir steady. Ja, just det. Så det bara vinglar överallt. Nej, ja, jävligt kul. Ska vi ta bettan eller? Ja, jag hoppar gärna in... In the car. Ja, vill du sitta bakom bandet eller? Ja, men jag kan väl göra det va? Ja, nu ska vi dra till vårt nya hus. Det ska bli spännande som fan. För jag har inte fått någon info eller någonting om någon... Jag har ingen aning om vi ens kommer in i huset. Så det blir kul. Nu är vi framme här. Det ser ju otroligt vackert ut det här placet. Om jag får se det själv. Hallå där! Hallå där, välkommen. Vad tycker du om den här villan då? Jävlar vad snygg! Detsamma. Lite maffigare än den förra. Ja, lite jag mafioso som... Det är därför han körde de här två knappar knäppta när han kom hit. Ja, just det. Jag har förstått det som att det är en trend som att det kommer fortsätta så här. Men att det bara blir värre och värre liksom. Det är så. De vet inte helt adressen i först. Jag bara, men alltså skämten liksom. Ja, nu börjar vi. Ja, de verkar typ bära in allting åt oss. Ja, vi ser på. Hallå. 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 Häng med. Thank you. Thank you. Jag tror det skulle vara bättre. Va? Nej, jag skojar. Jag bara... kolla den här view. Det här ser ju brutalt ut. Alltså jag ska vara så mycket naken här. Ni förstår inte vad naken jag ska vara. Jag tänker att min singa var naken hela tiden. Ja, jag med. Som vi hyr. Ja, vi kan väl ha en liten rundvandring och visa hur det ser ut. Kök och så vidare, det är det. Det är jättekonstigt, vi får inte ens använda köket. Vi får använda mikron bara, det är det enda. Så sen kommer de hit och gör frukost, lunch och middag till oss. Så det blir väl nice, men jag hade gärna velat få göra min egna mål. Det var ett badrum. Okej. Vi kliver ner, för det är typ här nere allt här. Ja, här kommer vi filma en podd ikväll tror jag. Eller om vi sitter ute, jag vet inte riktigt. Här har vi ett sovrum. Luktar gott som fan här inne. Trevligt, trevligt. Joppes badrum. Det där blir ju helt sjuk alltså. Och det är, alltså, skulle det här landa ner nu? Då är vi stendöda. Fy fan vad stort det är alltså. Här har vi till sovrum. Egen balkong här också. Skittrevligt. Hur är sängen? Ja, bra. Jävlar sköna. Riktigt nice. Vad har vi här inne då? Ett till badrum eller? Ja men här. Här är stort. Till badkar. Skitbra. Så man kollar så att det här funkar.
ut liksom. Trevligt. Sista sovrummet. Hallå, bra. Jag vet inte om det här är typ master bedroom eller någonting. Det känns lite som det. Ett till badrum. Och en stege som jag inte borde klättra på. Ja, men det är det. Vi kan gå ut till grabbarna. Ja, boys. Vad känner vi? Det där är ju master. Är det där som en master? Ja. Jaha. Alltså, du, det är ju lätt mörkaste rummet. Nej, så. Jag tyckte jag var gärna var där inne. Jag tyckte det var nice. Vad bra. Ja. Ja, vad känner vi grabbar? Är vi nöjda? Är det en upgrade från förra? Ja, vi snackade ju mycket om det här fruktfatet vi hade förväntat oss. Det var väl det liksom. Alltså lite besviken. Ja, nej, men det är helt galen villa. Dock, man funderar ju på hur de tänkte när de målade en grå villa i ett land där snitttemperaturen är typ 32 grader och soldygnet runt. Det är ju coolt. Det ser ju bra ut. Ja, det ser ju bra ut, men ja. Det är kokhett där inne. Det var ju en liten fågel som viskade i mitt öra att nästa boende ska vara ännu fetare. Nästa boende? Ja. Ja, det blir till. Kan bli. Kan bli. Det kan bli till boende efter det här. Och att det blir ännu fetare. Alltså om man tycker det här är fett. Ja. Alltså så här. Med tanke på vad det här kostar. Jag tror det andra kostar 3 gånger så mycket per natt. Ja. Än det här. Så förstår du nivån på hur mycket fetare det borde vara då. Ja, och en liten sån här fingervisning på vad liksom det priset ger. Var vi än är. Som är högt upp på den här ön, så ser vi villan. Vi ser villan just nu. Den är där borta. Ja, det gör vi. Någonstans där borta. Någonstans här är den där borta. Ja. Det är tydligt. Jag har inte där vill. Utan och fy fan, den är kvar. Alltså kolla på det djuret. Ser du ögonen? Det ser ut som en jävla alien. Är den hur äcklig som helst? Dag med dig. Åh fy fan. Ja. Det är liksom det är en kul grej att ha, men det är också lite sorgligt för han, alltså han bor liksom i ett litet hus här bakom vår kock. Som det verkar inte ha något fönster ens liksom, som jag har fattat det, och han var så här: ni ringer mig när ni vill, när som helst på dygnet, jag fixar liksom. Och när han hade liksom gått igenom hela huset så var han så här: ja men jag går iväg nu, se till om det är någonting, typ som att så här, vi måste släppa ut han med ett SMS, annars sitter han fast där inne. Vi är på väg till en beach club eller vad det nu är. Tim Liljegren, vet bilgrabben. Han är här någonstans här nere. Så vi såg det här stället från vårt hus nu på kvällen liksom. Bara lösa upp som fan där, så vi bara vidare dit liksom. Så se vad som händer här. Ser nice ut där, kolla på det. Hur mår kroppen efter? Jag vet inte fan vad fan hände sist alltså. Jag vet inte. Du höll på att eldas upp alltså. Skål boys, skål, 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 skål. Odds på att du badar. Badar nu här i havet. Odds på att badar nu. 1-10. Vet du vad, stensaxpåse. Stensaxpåse, inga jävla odds skit. Jag badar om jag förlorar eller vadå? Ja, du badar om du förlorar. Yes, okej. Okay. Först 1-1. Ja, stensaxpåse. Stensaxpåse. Nice! Det var jävligt varmt och skönt. Nu skålar vi. Skål, skål. Han kommer krypa iväg. No, wait, wait. Can you take this off? Go away, go away. Vad fan händer? Nu ska vi försöka muta oss på en båt som ska ta oss till en ö som heter Pig Island. Där det är mycket, ja, det är en ö där det är mycket grisar på. Alltså ja, jätterandom, men så det blir nice. Nej, jag orkar. Nej, vet du vad? Jag orkar inte sitta här inne längre. Ser man bra? Om kan. Det är liksom det är mest här uppe. Nu har jag smärt in mig som fan alltså. Men jag har bränt mig som fan. Jag flagnar så in i helvete just nu. För jag har inte smärt in mig. Klassiska dumma V2-misstaget liksom. Så jag håller mig nog inside och en tisha på idag. Och så har jag med smärt in ansiktet också. Men vi drar till båtarna och kollar om vi kan dra till Pig Island. Vi är ju som vanligt ute i lite så halvpissig tid. Klockan är 10:04 här och det här är något man brukar göra på dagen liksom. Jävla jobbet, vad har vi här för grill då? Det är väl en Weber Summit. Den här är ju generation 2.
Ja, det är tvåan. Ja, just det ser vi, för här är liksom, här har du ena gallret och här har du andra. Ja, exakt. Så... det är en tvåzonsgrill, va? Ja, med, och sen så, på generation två så började de köra rostfritt gjutjärn. Ja, just det. Vilket ger liksom en jävligt fin bränna, skulle jag säga. Ja, för fan. Nu kanske många garbror tänker att den här har gjort sitt, men jag skulle säga nej. Nej, nej. Den här är mycket mer. Det är, alltså, det är en otrolig kvalitet på de här. Ja. Så att de kan ju hålla i generationer. Ja, gud ja. Jag tror den här är inne på... ja, den har ju några år på nacken. Men några till kan man väl... ja, ja, absolut. Så här skulle det ju vara. Ja. Det är ett luftinsug. Exakt. För att ge mer luft och syre till elden. Som slipper du locket. Alltså, ja. Exakt. Och det är en otrolig produktdesign. Mm. För att du får sån jävla fräs. Otroligt. Alltså det är fräs som du aldrig sett förut. Och det är sjukt att den här bara står på stranden här. Alltså ja, man kan ju bara backa här. Det här är värt mycket. Ja. Säga, på svarta marknaden. Ja, ja, ja. I'm good, I'm good. Thank you. Alltså jag gillar de här båtmotorerna och grunt med. Så här de här spjuten som bara... det är riktigt nice. Ja, ja. Det är lite så här solnedgångstrip. Ja. Jag gillar också att han ville liksom, han bara, vadå en timme på Pig Island? Vi ska iväg i 3 timmar liksom. Jag bara, men hur långt det tar att åka dit då? Han bara, 20 minuter? Ja. Han bara, ja, nej, du vet, vi ska in, content ut. Ja, exakt. Bara gris, klappa grisar. Kanske lite pick singa kan köra på vägen hem liksom. Oh, trevligt. Verkar som att man betalar han efteråt. Ja. Så jag lägger ner pengarna igen. Vad fan, jag ser inga grisar. Min grisradar säger att de är någonstans där. Det är nu han bara lämnar oss här. Åker tillbaka och vi får betala någon annan för att komma hem. Här luktar det inte king. Det luktar lite gris. Gör det inte det? Det luktar gris. Det luktar gris som det, fan. Det luktar lite gris. Det är nice som fan. Thank you. We return in 1 hour. We return in 1 hour? Yeah. Yes. Are you staying here? Yes. Yes. Jag hittat någonting här. Fan, det är ju tuppar och höns som bara ligger och gottar sig i gräset. Oj, oh, jävlar, kom. De ligger i värsta ruschen. Fan, vad svår den är. Ja. Den ska jag importera. I mitt vardagsrum. Fast att bara ha en liten gottig gris. Jag vet inte hur du känner, men jag känner en spirituell kontakt för de här. Det är som att jag föddes för att träffa de här. Ja. Det är, alltså, jag känner det i själen. Du och grisarna, ni... Nej, ja, det är som att de har väntat mig hela livet. De har gått runt och väntat på att deras liksom allsmäktige profet ska komma. Och det är jag. Och det här är mina... liksom, det här är mitt folk. Du har ju farfar där borta, så vi går och hälsa på honom. Han är vis. Ja. Den här grisen är vis. Han har varit med om mycket. Sett massor. Sagt massa kloka ord till sina kultingar. Lärt dem allt de behöver veta. Och nu softar han liksom. Gå på pension. Kolla! Där är det. Det är din. Jag vill att den ska hem med mig. Alltså, jag har aldrig sett grisar bara gå runt och chilla på en strand liksom. Det är klart att de ska må bra till sig. Alltså Joppe, du är fan helt fascinerad över det. Ja, de är så jävla gulliga. Ja. Jag vill bara kramas med igen. Ligga och bara, för att det var en kväll, en fredagkväll. Helt själv. Sitter och kollar Netflix eller YouTube. Käkar något gott och så bara hänger du liksom i grisen. Bara du och grisen. Och så gör den lite så här, ibland. Ja. Ibland så låter den lite så här grymtar och håller på och bufflar runt. Och liksom gnider sig lite mot dig för att klia sig. Ja, exakt, exakt. Och så klappar jag den så här på magen. Och så gör den lite så här. Så, för att jag tycker att det är skönt. Det, alltså, det är så vill jag leva mitt liv. Minigrisar, nu kommer vi! Nu kommer vi, minigrisarna! Jag undrar vad som hade hänt om vi gled till våra chaufför, tog fram 1000 baht till och sa ta hem oss nu, och John har en gris i ena handen. We're 5 now, and you can't stop us. Ja, ja, kolla in här nu. Nej, nu gick den iväg. Jävla bomben får ju en king-bild här. Såg ni när de bara lubb ut på stranden? Så jävla kul! Allt jag ville ha bild med dem. Nu kom in i grottan. In i Nether-portalen. Undrar vad som gömmer sig där inne. Kanske är värsta festen. Artigt. Ja, eller hur? Jag trodde det skulle vara mer grisar. Ja, ja, jag trodde fan också det. Ja, det började regna. Joppe matade en gris med lite vatten precis. Har du slut, kingen?
Ja, det var gott. Det var gott som fan alltså. Jävlar vad han slukar den här racken. Ja, visst. Det gick snabbt som fan gick det. Måste bara säga att jag älskar kontrasten av grisar, höns, tuppar, hundar och människor här. Bara kliver runt. Samtidigt som det är väldigt fina öar liksom. Ja, det är liksom en svensk bondgård som har råkat hamna på en öar. Ja, verkligen alltså. Mm. Det är du och han, Joppe. Du och han. Det blir en ny profilbild på Instagram. Ja. Jag och Greta. Ja, det är en Greta nu. Ja. Ja, ja. Ska vi, är vi klara här på Grislandet? Ja. Ja. Vår chaffis ligger och chillar där i båten nu. Fun fact, Arnolds farbror här faktiskt. Tjena, KM. Tjena. Vill någon bada med mig? Bada med mig. Ja. Vill du? Ja. Nu, direkt. Det där gillar jag. Ja. Ja, då kliver du ut. Slänger dig i den här rackan om man skulle bara vara lite akut hjälp. Ska jag gå ner i poolen så här? Skit i det. Åh! Oh, nej, jag kommer fan flyga iväg. Åh jävlar, kolla på. Okej. Det var typ skönt gång att stå på händer. Jävlar, Joppe! Vad fan gör du? Om du kör då? Okej. Ja, det där. Jag blev impad, Joppe. Ja, det är bra. Och han låtsas som ingenting, som att... Nej, vad fan. Jag kan få öva lite snygg. Ja, det var lite så alltså. Ja, då måste man ju... Fona i soppa in i prillan. Ja, du hoppar in i prillan. Ja, den... Det där funkar med. Det funkar inte. Det är lite för bebisar. Här kommer... Hajen! Åh oh, nej, nej, nej! Nej, jag vill inte vara med! Jag vill inte vara med! Vart är han? Nej! Det här huset är liksom... Alltså, han... Alltså, det bor typ personal så här, vägg i vägg med oss här i huset. Vi får typ inte tända lamporna själv här på kvällarna. Då ska personalen komma ut och tända ytterbelysningen åt oss. Jag vet inte vad. Hänga upp våra kläder som är blöta och allting. Alltså det är så här en jävla service. Jag tycker det är obekvämt med sån här service. Och att de typ kommer hit till oss och lagar vår frukost här på morgonen och grejer. Men jag vet inte. Vad tycker du av sig? Alltså det är skitsoft. Men det blir också lite så här obekvämt. För man håller liksom själv undan mycket mer än vad man hade gjort annars. För jag vill inte att någon ska behöva gå och liksom plocka upp typ mina kalsonger som ligger på golvet. Då gör jag hellre det själv. Och då gör man saker hela tiden på dräkten själv. Och man blir liksom... Man tänker på att man måste hålla efter själv för att man inte vill att någon annan ska göra det. Så det blir liksom som en liten spärr för att coola down. Men det är alltså vadå, frulle på morgonen, skitsoft. Ja, det är bra. Det kan ju. Det kan ju. Men han tar ju hand om oss liksom. Han tar ju hand om oss. Det är stor dag imorgon. Alltså... Jävligt stor dag. En megadag. Alltså det, jag tror inte ni förstår vad som väntar i nästa video. För den här videon kommer upp innan tror jag. Så blir det ju. Alltså nästa video är påkostad. Så in i helvete, fet som fan. Om ni tycker det här huset är fett, vilket vi tycker. Nästa, alltså imorgon, kommer vara helt insane. Och där kommer vi göra lite roliga grejer. Så se till att subscriba på kanalen om du redan gör det. Vi har ett mål. Vet du vad? Jag ska ha en Fredde. Fast nej, vet du vad? Vi kör nästa video. Vi fick ett 3D inbrott på Merch Sweden-kontoret. Och så här såg de ut. Vi har installerat rakkanoner och larm som får dina öron att få typ tinnitus. Så det är de här rånarna de gjorde efter att de försökt få upp dörren som Merkel har lagt 85 000 på. Det tog typ 4 minuter för att de kom in. Då märker de att det är så mycket rök och så tjut så de skiter i det. Så de tog ingenting. Så de tog ett big L. Och Fred tog ett stort W. Imorgon blir det en jävligt rolig och stor dag. Och dagen efter det också. Är vi taggade? Vi är taggade. Det är matchdag. Vi har preppat mycket för det här. Teamet tillsammans. Vi har varit på träningsläger här i en villa 2 dagar innan. För att liksom komma upp lite på nivå. Göra oss bekväma med personal. Amenities, liknande saker. Och jag tror ändå vi kommer kunna prestera imorgon. Vi har övat länge för det här. Tack så mycket, Absig. Tjena! Likea, subscriba, kommentera om du tyckte att det här var en nice video. Och glöm inte, jag finns på Patreon. Patreon.com/sampev2. Där kan du se exklusivt content med mig som inte jag kan släppa på YouTube. För då kommer jag bli bannad. Vad fan gör du? Vad är det för fel på korv och makaroner? Vad är det för fel på korv och makaroner? Vad är det för fel på korv och makaroner? Korv och makaroner. Va?